Hejsan! Som en del av Kulturnatt Stockholm 2021 så har Birkagården tagit en senior och ett barn tillsammans för att diskutera livets stora och små frågor. Välkomna till alla åldrars hus, Birkagården. Hej, heter du Cornelia? Ja, jag heter Cornelia. Och hur gammal är du, Cornelia? Jag är 10. Jag kommer fylla 11 i sommaren. Hur gammal är du? Det har vi redan sagt att jag är jättegammal. Men snäll! Så gammal var jag! Jag har precis fyllt 61 år. Okej, vad heter du? Jag heter Maria och kallas för Mimmi. Vad gjorde du när din bästa vän ignorerade dig fast du inte hade gjort något? Jag gick nog bara därifrån. Vad skulle du ha gjort? Jag har inte så många vänner i skolan. Så jag sitter mest själv på bänken. Gör du? Men du har väl någon bra kompis? Ja, då brukar det alltid vara någon som kommer fram, någon av mina kompisar som kommer fram till mig och ber mig vara med. Det är inte så viktigt att ha många vänner, tycker jag. Det är viktigare att ha riktiga vänner. Ja. Har du någon framtidsdröm som du önskar mer än någonting annat uppfylls? Alltså min dröm är när jag blir stor så är det nog, jag vill typ bli en arkitekt eller något sånt. Eller så här, en actor eller något sånt. Vad spännande. Ja, alltså jag vill inte åka till rymden. Det är den mest hemskaste drömmen någonsin. Ja, jag håller nog med dig. Ja. Rymden och vatten. Vänta, vatten? Nej, jag älskar vatten. Nej, inte nerljud. Jo. Nej. Jo. Oh, jag tycker det verkar jätteläskigt med alla alger som slingrar sig runt benen. Och alla ormar, typ. Och alla undervattensspindlar och vad det nu är. Hur ska man tänka när man känner att livet är värdelöst? Man ska nog inte tänka att livet är värdelöst. Jag brukar tänka så här, för alla har vi ju dagar som inte är så roliga. Då brukar jag tänka så här, imorgon blir en bättre dag. Det får väl kännas så här idag då. Men imorgon, då är det säkert bättre. Och är det inte bättre imorgon, då är det nog bättre än andra dagen efter det. För det kommer alltid bättre dagar. Vad skulle du vilja veta när du var 10 som hade hjälpt dig? Att man inte behöver vara så orolig. Saker och ting löser sig. Smart. Det blir mycket bättre än vad man tror. Och när man är, jag kommer ihåg att när man är yngre så känns saker och ting ibland lite läskigt och oroligt. Och man kanske oroar sig i onödan. Det blir lättare. Och det var inte så farligt. Hur ser ditt liv ut som vuxen? Jag ska vara glad. Jag ska ha kontakt med mina bästa vänner. Jag ska ha en hund. Sen så att mina föräldrar, min familj mår bra. Vad tänker du om vuxna idag? Jag tänker att vissa är snälla, vissa kan vara äckliga, vissa kan ljuga, vissa kan vara dumma. Fast jag hoppas att de flesta är snälla.
Ja, det gör jag med. Men jag håller med dig. De kan vara skitjobbiga. Ja, ja. Vilken var din favoritglass och favoritmat när du var 10 år? Glassen var päronsplitt. Det kommer jag ihåg. Mat, spaghetti och köttfärssås. Det är min med. Är kompisar viktigt, tycker du? Jag tycker kompisar, det är viktigt. Jag tycker det är viktigt, men familjen är viktigast. Och man ska ha riktiga vänner. För om kompisen aldrig vill hänga med dig, aldrig vill träffas, aldrig prata med dig riktigt i skolan, inte hänga med dig på rasterna, då är de kompis med dig för något annat. Då är det ingen riktig kompis. Nej. Nej. Men om kompisen vill hänga med dig på rasten, prata med dig, då är det en riktig vän. Hade du velat ha en mobiltelefon om du visste att mobiltelefoner fanns när du var liten? Nej. Jag tror inte det. När jag var liten då åkte jag mycket skridskor. Jag var ute i naturen och vi klättrade och vi var ute och lekte. Ja, jag förstår att det känns nästan lite traumatiskt. Men jag tycker att det var... Oh my god. Jag är väldigt glad för det. Är det sant? Att ni lekte med kottar när ni var små. Stenar och kottar. Så gammal är jag. Jag kan inte ta det här seriöst. Brukade du gå till lekparker när du var liten? Ja. Brukade du? Ja. Det är aldrig jag. Det var till och med en lekpark bara för någon vecka sedan och satt och gunga. Fast jag är 61. Och jag gungar jättehögt. Vad tycker du om skolan? Och vad skulle, finns det något du skulle vilja förändra med skolan? Jag älskar min skola. Jag hade velat ändra på min skola. Det var att jag älskar alla lärare och sånt. Men vissa klasskompisar kan vara väldigt stökiga och elaka. Så jag hade velat att det var mer folk som var snällare. För vissa kan vara jättedumma, de kan reta en, de kan till och med slå en. Så det kan vara ganska jobbigt. Men gör de det under lektionstid? De sprider ju rykten, de tittar på en så här, lite så. Så ja. Så vad skulle du vilja förändra med skolan? Du skulle vilja att någon hade lite mer koll? Ja. Så att inte sådana saker kunde ske, är det det du säger? Sen så att det var lite mindre sakigt, för varje gång vår lärare går ut i klassrummet så börjar alla skrika. Usch. Ja, det är jobbigt. Det är kanske någonting du kan påverka när du blir vuxen. Är det någon sista sak ni vill säga till varandra? Det var väldigt trevligt att träffa dig och hoppas träffa dig, att jag träffar dig igen. Detsamma. Jag tycker också att det var jättetrevligt att träffa dig. Mm. Och tänk på att det kanske känns hemskt, men det är inte så farligt. Det är en ny dag imorgon. Mm. Ja. Fast jag vill inte att det ska vara en ny dag, för nästa dag så börjar skolan och jag vill fortsätta ha helg och bara sova. Ja, ja. Då får det väl bli så.